låter den inte, så är det ingen som vill ha den. Remonese, svedese. Ja, den kan vi. Vilket på en akustisk låda då? Jag är inte värt pengarna. Det är mycket jobb här idag, men jag har roligt här. Det är mycket som har förändrats. Det finns ingenting som vi känner idag att vi på något sätt ångrar. Det blev så bra det kunde vara. En buss och en pistol här. De ska aldrig få bryta ner med de jägarna, hur fan de än bär sig åt. Min kropp är stark, smidig och vacker. Det är den. Min kropp är vacker. En perfekt kvinnokropp finns inte. It's just a demon. It's just a demon.